Ja, hallåor i bild, är det egentligen bara något gammalt mossigt som måste bort? Eller är det liksom framtiden och så det borde vara? Och då är jag tillbaka någonstans mellan Värtahamnen och Gärdet, nämligen på TV4, alldeles bredvid Länsrätten i Stockholm. Stämmer. Har du tänkt på det? Det har jag tänkt på. Ja, har du varit där? Jag käkar lunch. Okej. Det ska handla om att TV4 nu kommer att lägga ner sitt bild. Hallå, och Stefan, du är ju hallå här. Hur känns det? Det känns okej nu. Ja. Hur var det att spela in TV-fabriken? Väldigt intressant faktiskt. Bra frågor måste jag säga. Det gav mig en inblick i hur det är att vara hallå. Och det kommer du ju fortsätta vara även om du inte kommer synas. Precis, jag kommer bli rösthallå nu. Jag släpper bildhallå. Nästa vecka kommer den här förändringen ske på TV4. Och TV-fabriken är här och har ägnat en timme åt det här jobbet. Vad långt du är. Ja, tack. Nästan lika långt som avsnittet blev. Alla på TV är nämligen korta annars. Men en bild lägger ju på en decimeter, eller vad säger man? Nej, det är på bredden. Ja, jag har aldrig fattat det. TV-fabriken med Stefan Larsson kommer på lördag. Säg inte det.